pucken så småningom för Nolan Sajak. Långa spelet är inte alls dumt. Här kommer rätt till friläge för Verino. Och den är Juvonen med på. Så kommer det långa spelet. Fredrik Olofsson med sig. Kelleher spelar tillbaka och spelar Kelleher. Vilket samspel av Olofsson, Verino och Kelleher. Och bra räddning också av Janne Juvonen. Ytterst nära att han ska få den på klubbladet. Rivik Kato. Ashton spelar där för Celarek. Och då leder Leksand. Måltorkan är över för Peter Celarek. Han stannade vid 11 matcher. Och vilken återkomst för Celarek. Det första krysset bakom Joe Canada. Här är ett nytt läge för Oskarshamn att kvittera! Och det gör man också! Knappt har spiken hunnit berätta vem som har gjort Leksands mål innan det kommer ett nytt långt uppspel. Och den här gången gör Max Verino inget misstag när han ställs ensam mot Janne Juvonen. Det långa, fina passet från Adam Janosik. Här vänder spelet, här går det undan. Här kommer Fredrik Forsberg med sig. Martin Karlsson, Forsberg utmanar Karlsson på retur. Fredrik Forsberg som är en av ligans snabbaste åkare med mål i de tre senaste fighterna. Rivik. Rivik. Celarek. Celarek här borta. Här kommer Rivik. Rivik mot Canada som inte han heller släpper returer. Här är möjligheten. Mark Rivik för Peter Celarek. Sen prövar att valla in den via ryggen på Canada. Han missade det första läget. En svår passning för Larsen. Leksand strax fullt manskap när det vänder här för Mark Rivik. Rivik skjuter själv och som han gör det. 3-1 Leksand. Mark Rivik. Elfte målet för säsongen och den 47:e poängen för Mark Rivik. Och Robert Sabolic begrundar sitt öde. Kelleher 90 sekunder kvar av tredje perioden. Säger det, det måste komma ett ganska snabbt avslut. Kommer det här? Nej, inte den gången. Kelleher istället! Och då är pucken i mål. Tyler Kelleher 3-2.